Ja, idag hälsar jag välkommen till underbara Punta Prima. Och här har jag den stora glädjen att få presentera en jättefin markplanslägenhet för er. Och just nu så befinner jag mig i det gemensamma området som bland annat erbjuder två stycken fina pooler varav en är uppvärmd vintertid. Men vi tar det från början och huvudentrén den når vi direkt ifrån gatan, så kom så går vi in och kika. När vi har klivit in ifrån gatan så möter vi först av två stycken jättefina terrasser, en i österläge och en i söderläge. Från denna terrassen så har vi också huvudentrén till bostaden. Den ska vi gå in och kika på nu, så följ med. När vi kliver in i bostaden så möts vi först av ett stort och rymligt vardagsrum och kök i öppen planlösning. Vidare sen så har vi sovavdelningen och den består av två stycken sovrum och två badrum varav en ligger i en suite. Från vardagsrummet så når vi en tredje terrass också som ligger i västerläge och erbjuder ju sol hela eftermiddagen och kvällen. Ja, detta är verkligen en jättefin bostad som jag absolut vill rekommendera. Jag hoppas att ni känner er intresserade. Den ligger i en fin urbanisation i ett väldigt populärt område med gott om service på promenadavstånd. Så är ni nyfiken och vill veta mer så hör av er till mig på Skandia Mäklarna. Välkommen hem!